Jonathan. Så den hela idén som jag tänker på är så här. Jag har tillförskaffat mig kunskap om hjärnan, hur samhället funkar, hur mitt liv har sett ut, ADHD, allting under de här 13 åren. För att förstå att de som styr det här landet har skapat ett samhälle som gör oss till slavar. De har fått oss att tro att vi behöver vissa saker för att må bra, men det är det som gör att vi istället blir kvar där vi är och kan inte må bra. Jag ska ge folk kunskap och verktyg genom min kunskap, mina erfarenheter, att bryta sig ur det här, tillgodose oss det vi behöver för att må bra. Men inte det samhälle som är skapat, utan vi bör bygga upp ett nytt samhälle mellan oss som tar ansvar för att må bra. Det kan finnas. När vi växer till en tillräckligt stor grupp så kommer de som tjänar pengar styra om allt sin reklam för att även nå oss. Och det kan de endast göra till den här gruppen som vi skapar genom att förse oss med det som vi faktiskt behöver för att må bra. Men det kommer antagligen inte heller hända. För att då har de inte kontrollen över oss. Så vi kommer med att andra ord ständigt vara här. Ensamma. Men med att ensamma är en känsla. Så kommer vi aldrig vara det. För vi kommer ha ett eget community. Där vi växer och frodas. Och mår bra. Så kan de andra leva i villfarelsen. Men när de vill. Med kunskap så är de välkomna till oss.